Annars gör jag det. Ja, nej, välkomna allihop. Kul att ni är här. Idag ska vi prata lite om fönaörteri, groddjur. Det är mest Sofia som kommer att prata här i början. Och anledningen att vi gör det här, det är att vi inte vet hur det går för våra vanliga groddjur i Sverige. Det är så här vanlig groda, vanlig padda, åkergroda, mindre vattensalamander, till viss mån större vattensalamander och så vidare. Och fanaväkteriet är helt enkelt ett sätt att försöka få allmänheten att skapa trender. Jag kommer att prata mer om statistiken för det sen. Vi är fyra stycken här. Det är Cecilia och Katarina som har satt ihop en massa information och råddar mycket av det praktiska. Det är jag som är organismgruppsansvarig för grod och kräldjur och lite annat. Och Sofia som i den här rollen är ansvarig för faunaväkteri. Så hon har också skött mycket av kampanjandet så att säga. Så Sofia, du välkomna hit. Take it away, Sofia. Ja, då kör vi. Jag heter då också, eller Sofia också heter jag inte. Det är du som heter Henrik och jag heter Sofia och jobbar då som faunaväkterikoordinator. Och i Parflottabanken så har vi faunaväkteri för groddjur och så har vi marint faunaväkteri där vi försöker få in data från de marina arterna också. Men jag ska börja med att dela min skärm här. En presentation. Så där. Jag hoppas ni ser min skärm. Den syns, va? Bra. Precis som Henrik inledde så är det idag oklart eller lite okänt hur det går för våra vanliga groddjursarter. Vi har ju 13 groddjur i Sverige och flera av de mera ovanliga har någonting som kallas för åtgärdsprogram för hotade arter där man följer upp dem kontinuerligt och ser hur det går för dem. Men för de här mer vanliga arterna så har vi inga sådana åtgärdsprogram och därför så är inventeringsunderlaget inte lika bra och framförallt inte så att man kan följa upp det år efter år då, från en och samma lokal. Och som ni alla vet så kräver ju de här systematiskt insamlade data både mycket tid och mycket pengar. Och därför har vi då startat det här faunaväkteriet för att få in allmänhetens observationer kring groddjuren. Och nu ska vi se här. Nu vill inte den här hoppa vidare. Varför vill man inte det för? Nu hoppar vi ju igen då. Konstigt. Försöker igen. Så. Groddjuren, anledningen till att vi har valt dem att ha ett faunaväkteri runt är ju för att de är relativt lätta att känna igen. Vi har inte så otroligt många arter och på de platser vi har många arter är ju framförallt då i Skåne kan vi säga, Kalmar län, Blekinge, Halland, Västmanland. Där nere har vi de flesta arterna, men de här vanliga arterna vi är ute efter, de finns över hela landet i stort sett. Vanlig groda kan man till och med hitta ända uppe i själva fjällen, uppe i kalfjället. Medan de andra inte går lika högt upp. Men det är en grupp som kan hittas över stora delar av landet och nu på våren så ansamlas ju groddjuren i de här större grupperna för att para sig och det är nu det är som bäst att faunaväkta dem för att räkna rom eller individer eller yngel. Det beror lite på vilken grupp man väljer. När jag tittar på paddorna, de lägger romsträngar. Det är inte alltid lika lätt att se. Då är det lite lättare kanske att räkna individerna. Medan man kommer till grodorna så kanske det är lite lättare att räkna antalet romklumpar. Vi kommer vidare till det sen. Den stora vinsten med faunaväkteri
är att faunaväkteri betyder att man återkommer till en lokal år efter år efter år och räknar på samma sätt rom och individer. Och så gör man det här nu säsong efter säsong och år efter år och på så sätt så får vi en tidsserie. Och när vi väl har börjat få de här tidsserierna så får vi från olika lokaler en mängd stora tidsserier. Och på så sätt, så i det här fallet då, så är det ju Henrik som gör analyserna för groddjuren. Och då kan vi se om de ökar eller minskar. Så ju fler som faunaväktar ett grodvatten, desto fler lokaler får vi och desto säkrare data får vi. Det bästa är ju givetvis om man inte bryter de här tidsserierna, men det kan ju hända att man missar något år eller så, och då ska man inte tro att det är förstört, utan då kan man fortsätta året efter. Så man ska inte ge upp om man råkar ha missat, utan fortsätta sen, år efter år. För att göra det här så behöver man ett konto i Artportalen. Jag kommer visa lite mer sen om hur Artportalen funkar och hur man gör, både när man söker och lägger in fynd. Och man går då in på artportalen.se, och har man inte redan ett konto så finns det är det väldigt lätt att skaffa ett. Det man också behöver göra då är att titta, beroende på vilken del av landet man bor, så ska man titta på ungefär när groddjuren har kommit igång. Och där ska jag visa genom hur man kan söka i Artportalen på grodvatten i ens närhet, och då kan man ju också då få upp datum för när de brukar sätta igång. Och det kan också vara bra. Men annars så är det i södra Sverige och framförallt i Skåne då sätter de igång i slutet på mars, i början av april. Och sen ju högre upp i landet man kommer, desto senare blir det. Och i Norrland och allra högst upp så kan säsongen sätta igång redan i maj, början av juni, slutet av maj, början av juni. Så det är liksom en lång säsong beroende på var man befinner sig i vårt avlånga land. Så det är också bra att veta att man startar i rätt tid så att de är igång. Det här är min lokal för vanlig padda som jag faunaväktar. Så innan jag bestämde mig för, började räkna vanlig padda, individerna här, så bestämde jag mig för hur jag skulle faunaväkta den här lokalen, eftersom jag behöver göra så det här på samma sätt år efter år. Så det är viktigt att man vid första tillfället riktigt tänker efter hur man ska göra. Så för min del så var det då, det här är en damm. Jag bestämde då att från det här broräcket, ni ser den där rostiga fläcken längst ner, bort till en sten längst bort. Det är mitt faunaväkteriområde. Och sen bestämde jag också att jag skulle räkna individer ut i halva dammen. Så det är liksom den ytan ni ser här innanför de här gula linjerna. Det är mitt faunaväkteriområde. Och det här ska man också skriva ner i Artportalen, i kommentarsfältet, hur man har gjort. Dels för sin egen del så att man kommer ihåg hur man gjorde. Men också att Henrik då, när han analyserar det här datat, också vet hur man har gjort. För man kan välja att göra på olika lokaler. Som ni ser här så har ju inte jag valt att inventera hela den här dammen, utan jag har valt en sträcka. Man kan ju välja att inventera hela dammen. Man kan välja att stå på en sten. Det viktiga är att man gör på samma sätt år efter år. Det är det absolut viktigaste. Sen döper man lokalen i Artportalen och använder sedan samma namn år efter år, så att man kan hitta igen lokalen. Och sen kan man ta en bild som jag har gjort här också då och lägga in på Artportalen. Jag ska visa hur man gör det sen också. Sen är det bara att börja räkna djuren. Som sagt, för mig när det är vanlig padda så räknar jag individerna. De lägger ju romsträngar, men det är ju liksom längre ner i vattnet och svårare att se. Då behöver man andra vattenkikare och så till exempel. Men här kan ni se att det finns mängder med vanlig padda. Individer som ligger här i vattenytan på bilden. Så då räknade jag dem. Och så kan man ju ta bilder, för ibland kan det vara svårt att skilja på till exempel åkergroda och vanlig groda. Tar man en bild så kanske man kan få hjälp med artbestämningen. Annars så kan man rapportera de två som brungrodor. Så man räknar individer, i det här fallet var det 82 stycken individer jag hade. Och så tar man en bild och lägger in på Artportalen, kan man göra. Det här med bilder är inget måste, men det hjälper till när vi ska kvalitetsgranska själva rapporten.
Som jag sa, är man osäker på art så behöver man inte ange art, utan man kan ange, om ser man en vattensalamander och inte vet om det är mindre eller större så kan man rapportera på vattensalamander. Paddor har vi tre arter. Det är ju vanlig padda som är den som finns i stora delar av landet då, medans grönfläckig padda och strandpadda är otroligt ovanliga och finns bara i kustområdena nere i södra Sverige och knappt ens där. Grodor har vi åtta arter och då är det framförallt brungrodorna, alltså de vanliga groda, åkergroda och långbensgroda som är de. Och där är långbensgrodan också mycket mer ovanlig än de andra två arterna. Och så har vi gröngrodorna, ätlig groda och gölgroda. Men sen har vi också klockgroda och lökgroda. Och sen då, om man vill själv försöka nyckla och se vilken art det är, så har vi jättebra bestämningslitteratur på dels under faunaväkteri på vår hemsida. Men sen finns det också på artfakta där det finns nycklar så man kan nyckla sig fram till vilken art det är. Man kan också lyssna på hur olika arter låter, för man kan ju även artbestämma dem på lätet. Sa groddjuren, inte alla. Och som jag sa innan, man upprepar inventeringen på samma sätt, på samma tid under säsong, år efter år. Men skulle det vara så att man inte hittar arten, en art ett år som man brukar normalt göra, så ska man rapportera det också. Då skriver man in arten och sen så klickar man i en ruta som heter eftersökt men ej återfunnen. För det är jätteviktigt att förstå arters utdöenden till exempel. Och att man då vet att jag eftersökte arten men inte hittat den. Då kan man klicka i den så får vi, är det lättare för oss att förstå minskningar och utdöenden. Det man ska tänka på också är ju att alla grod- och kräldjur är fridlysta. Och om man går ner i vatten på något sätt eller så, använder utrustning, så ska man se till att den är torr. Om det är så att man rör sig mellan grodvatten som ligger långt ifrån varandra, för vi ska försöka förhindra den här spridningen av cytridsjukan som finns hos groddjuren, men också invasiva främmande arter. Men ligger vattnen nära varandra så är inte det här lika viktigt, för då groddjuren rör sig mellan vatten. Men ligger de långt ifrån varandra ska man tänka på det. Och med det sagt så önskar jag er lycka till med det här. Jag ska som sagt strax gå in på Artportalen och visa hur man gör när man rapporterar och söker. Men här finns också då mer information om groddjuren. Och det går bra att bara söka. Vi har precis uppdaterat en grodfolder med Dennis få har både information om grodornas utbredning och så vidare. Så där kan man också se om det är sannolikt att den art man ska rapportera finns i området. Lena Plätt hade en fråga här. Ja, absolut. Jag undrar, vilken typ av vatten ska det vara? Hur ska liksom det se ut i naturen? Ska det vara ett kärr eller ska det vara en göl eller ska det vara en sjö? Det känner jag mig osäker på. Ja, om man tittar på vanlig padda till exempel, den har ju gifter i kroppen som gör att fiskar inte är lika förtjusta i att äta dem. Så de, vad heter det, kan befinna sig även i vatten med fisk. Men de andra grodorna, de är inte alls lika förtjusta i det. Så man ska tänka på att det ska vara fiskfria vatten skulle jag säga, om man vill komma åt grodorna lite mera. Och då göl till exempel som du säger, det får inte vara ett vatten heller som torkar ut. Utan att de kan genomgå hela sin omvandling liksom från ägg till groda sen då. Så vattnet får inte torka ut, det är också en jätteviktig del. Sen vill de ju ofta ha lite värme, så solbelyst är också bra. Vill du lägga till något, Henrik? Du pratar men med avstängd mick. Förlåt, jag hade hundvalpar som skällde här i bakgrunden i kör nyss. Så jag tänkte att det inte skulle höras. Jo, nej men det finns antingen kan man ju gå ner
och leta grodvatten i mindre pölar och kärr och så vidare. Ofta vill man ha något som är lite solbelyst och varmt. Eller så kan man välja att titta på artportalen som Sofia kommer visa här. Vart någon annan har sett arten, och då kan man faktiskt gå dit och börja räkna där. Det kan vara ett lättare sätt att komma igång ofta, och då får man också en liten känsla för miljöerna. Jag kommer från norra Sverige och jag upplever att väldigt mycket diken där man hittar dem. Det är alltså diken som inte riktigt är rensade, så att det bildas liksom en lite permanent vattensamling. Men det varierar ju förstås var man är och sådär. Men det är inte, de är inte så himla krävande, bara det finns vatten hela sommaren. Så att säga. Lite vegetation också brukar de vilja ha. Ja, precis. Och det kan vara både ute i en myr eller på liksom en damm i landskapet. Men ett bra sätt är att kika i artportalen vars någon annan har sett. Och det är ju Lena har också en fråga här. Är det några områden som är mer ogranskade än andra? Jag bor exempelvis längst ner i Sverige, 100 meter från Östersjöns strand och strax väster om Smygehamn. Ja, och där har vi jättebra koll på de ovanliga grodorna, men inte så bra koll på de vanliga grodorna. Om vi ska vara sån. Alltså det är typiskt Skåne att det finns professionella inventerare som jobbar åt Länsstyrelsen, på uppdrag åt Länsstyrelsen och Naturvårdsverket, som granskar de här lövgrodan som ni ser i bakgrunden på Cecilia och Sofias och Katarinas bilder. Och även ja, alla de här ovanliga, mer spektakulära arterna. Men de här brungrodorna som ni ser på min bild, en vanlig groda, de är inte alls lika väl granskade. Och de kommer ju tidigt där, det kommer väl du visa Sofia. Så att då kan man kika efter det. Men nu har det ju varit en kall, i alla fall här i Uppsala har det varit en kall, kall vår. Så att det är fortfarande väldigt mycket rom ute, och jag tror att de är igång med leken igen, så det kan komma ytterligare klumpar framöver. Och det är samma sak, jag sitter nere i Småland utanför Jönköping och här har det också varit väldigt kallt och snöar. Så. Och här märker jag också att paddorna kom helt av sig när detta hände. Men nu har det blivit varmt idag typ och nu är de igång igen. Lena säger då är vanlig groda bäst att rikta in sig på. Ja, det är vanlig groda och åkergroda. Det är de jag är mest sugen på att veta någonting om. Vanlig padda också. Och så har vi salamandrarna med. Ja, precis. Men de är svårare att inventera. Det är oftast, alltså då måste man, antingen kan man sitta still vid dammen och räkna när de kommer upp, liksom så här, eller gå och lysa med en ficklampa och försöka räkna. Men det är svårare. Romklumpar är ett väldigt, väldigt stabilt mått. Därför de ligger kvar och är synliga dagtid, och man kan räkna hur många de är eller hur stor yta de täcker. Så att det är väldigt lätt att räkna, så att säga. Precis, jag hoppar in då på artportalen. Ja. Nu är jag redan inloggad och då ser det ut så här. Då ser man sitt namn här uppe till höger. Man kan också välja engelska om man vill ha behöver det som stöd för att kunna göra rapporteringen. Det man då kan göra till att börja med om man vill veta vilka groddjur som finns i ett närområde eller så kan man börja med att söka. Och då gör man det här, antingen söker man alla artgrupper. Och här kan man ju också gå ner till grod och kräldjur om man vill. Eller så kan vi söka vanlig groda. Så, då får man upp det. Sen det man behöver göra ytterligare det för att sen få fram lite mer data, det är att skriva från vilket år man vill veta. I sättet att jag säger från 2020 till 2024, för nu vill jag i det här området bara veta när groddjuren kommer på ett ungefär. Och då det kan det vara bra att ha några år att titta mellan. Sen kan man ju gå ner till län. Ska vi se här. Vad ska vi ta? Ska vi ta Uppsala eller ska vi ta Jönköping? Vad du vill. Jag tar mitt Jönköping här, det som jag känner bäst till själv.
Och en annan viktig del här, om man nu vill veta, det är att man kan gå in på någonting som heter stadium här nere. Och här har man nu ägg, larv, årsunge eller adult. Så väljer man ägg nu, eftersom jag har valt vanlig groda, så då kan man få lite bättre koll på när äggen läggs. Och sen trycker man på den här som heter presentera fynd. Du, vänta, Sofia, du kanske ska ta hela Sverige. Så, eller, nej, kör sådär, kör Ja, sådär. jag tror jag kör så här. Sen kan man gå in på kartor. På kartor. Så får man där det har rapporterats vanlig groda. Det har inte rapporterats mycket härifrån. Jönköpings län. I den här tidsperioden. Och då kan jag trycka på den här pricken här. Så får jag upp informationen här nere. Vanlig groda. I det här området i Småland. Och då var det 5 äggklumpar i vatten och även simmande individer misstänker jag att de menar här. Och den här rapporten gjordes 17 april till 14 juli. Ja, det var inte så hjälpsamt. Antagligen så var han där 17 april, men han Ja, var ner och tittade flera gånger. Det precis. intressanta om man ser en sån här, det är att gå dit igen nu och se, var det 5 eller var det 10 i år? Eller jag förstår. Precis, vi kan hoppa in på en till. Här är 20 april och här är det ägg noterat. Så rapportören innan, han hade 17 april. Sandra här har 20 april, så det är ju då indikationer på när man ska titta i mitt område där jag bor. Här var det 3 maj och ägg. Så det är ett sätt att göra för att veta när man ska starta sitt område, men också då titta på vilka områden finns, vilka har varit besökta och är det något område som man kan börja återbesöka själv. Och sen som sagt, det finns ju enorma mängder vatten här som inte är besökta som man verkligen skulle kunna besöka. Som sagt, det är det vi behöver hjälp med. Det är stora ytor som inte det finns rapporter ifrån och som vi behöver rapporter ifrån. Så man ska inte stirra sig blind bara på där det finns rapporter utan de här arterna finns ju över stora delar av länet givetvis. Om vi Men då har tänker man. så här, för att bara få flika in. Det finns antagligen i princip en föryngring av vanlig groda i varje kvadratkilometer av hela Jönköpings län.